Bibelfrågor TV. Hey, det här är Oskar från Bibelfrågor TV. And as you can see, we have moved into a tent now. And this happened, if you've been following this channel, you will understand we do this at this time of the year. Och nu har vi flyttat in i tältstudion igen då. Och ni som har följt den här kanalen kan se på gamla klipp att vi brukar göra det ungefär den här tiden varje år. But anyway, today the video is about we need to make a war against the fear of death. Anyway, this means that what Jesus says in Matthew 16:25, that the one who tries to save his life shall lose it, but the one who loses his life for my sake or for God's will or Jesus will, he shall find it. Och i vilket fall då, så vad det här innebär nu då, det här kriget, det är just det som står i Matteus 16:25, att den som vill rädda sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skull, han ska finna det. And anyway, we are now in a time where there's put a lot of pressure on us from outside, from the government and different things. Partly because of the coronavirus, but it's been, you know, going on for a long time, even before. So it's nothing new, really, but now it's getting more obvious that there's something trying to limit us and stop us in different ways. But of course we should follow the law as long as it don't conflict with what God tell us. Ja, och vi lever i alla fall nu i en tid då det är mycket tryck utifrån på från samhällets sida, och dels på det här corona, och det blir mer restriktioner och så vidare och så vidare. Och det behöver inte vara något fel med att följa de här sakerna så länge det inte alltså går emot Guds ord eller kommer i konflikt med Guds ord eller vad Gud har kallat oss till. So we can follow it, but if we get a word from God, we gotta know this goes above everything, and we need to be prepared and ready to do whatever it takes and let no one stand in our way if God tells us something. So this is the most important thing. That's why I'm promoting. Someone tells you, if God, of course, in the first place, give you a vision of what you should do or something, and if you don't change his mind or give you a new vision, then that vision is for you, and you should fulfill it. And if someone then comes in your way with maybe a restriction or something, even if it's the prime minister of your nation or whatever, that means you're in a war, because God's will is above whatever they say. Så i vilket fall, vad det här innebär i praktiken, det är det att om det är någon, kommer någon restriktion eller någonting, vad som helst, som som står i vägen för det Gud har gett dig, eller du har fått någonting, antingen vision någonting och så vidare, och så länge inte han har liksom ändrat det på något sätt, att du vet att den här grejen fortfarande är kvar som du ska göra i ditt liv, som Gud gett dig, så spelar det ingen roll vad en statsminister säger eller någon annan i ditt land. Om han säger något annat, att du inte får göra det här eller så vidare, det betyder alltså krig. Vi kan inte följa då liksom vad människor säger. Vi måste följa det Gud säger om vi ska liksom göra det som är rätt och få liksom någonting bra. Och vi måste vara beredda då att även till och med mista livet, för att då kommer vi vinna det. I den extrema situationen så behöver inte allting vara så där extremt, men vi ska vara beredda på det och inte bli rädda. Alltså vi måste, det där handlar om att starta ett krig mot rädslan, det vill säga, så vi inte blir då
inlåsta, isolerade, paralyserade, utan vi ska vara där Gud vill att vi ska vara. So anyway, this is about then moving forward, even though we get resistance from governments, could be other people, could be your family, and we need to move forward and understand that this will set us free to follow what other people are telling us will just make us smaller and will limit us. So that's will not be good for us, and we will not feel freedom, and we should not fear, you know, the this world's death. What Jesus says is we should fear the second death that's mentioned in the Bible. So, and that's another death, and that means eternal death. So this short death in this life is not nothing to fear compared to them. Of course, it's not an easy decision, but we need to understand this should be our attitude, and to move forward and not be afraid. I alla fall då, sammanfattningsvis, så är det då det här kriget vi behöver utkämpa, och vi kan inte rugga tillbaka helt enkelt för de här olika sakerna som kommer emot oss, för att vi kommer inte uppleva då friheten som vi kallade till att leva i. Vi ska i sådana fall vara rädda för den andra döden, inte den här döden som är i världen. Den första döden, så att säga, bara vår kropp, utan det är den andra döden, den här själsliga, eviga döden, som är mycket värre. Det blir då någon som inte tar emot Jesus kommer tyvärr få uppleva den. Det är det som Bibeln säger. Så det är därför vi behöver alltså frukta Gud, frukta Herren, och inte frukta den här världen. So anyway, we need to fear the Lord and not fear this world. Because when the Bible talks about the second death, that would be an eternal death. That's what we should be afraid of, and be afraid of the Lord, not what this world can do to us, not what any government can do, any whatever it is. So that's the message of this video. Be bold, go forward, even though you get resistance, move forward, don't be afraid, do what God has called you to do, because that's what will save you in the end. You will find your life. Even though if you lose maybe this body, you will find your life. Everything don't has to be this, you know, radical all the time, but it's at some point we have to, you know, take some chances and step forward when we feel that God has called us to do it. So be bold out there and move forward with the Lord, not with this world, because we should not adjust to this world. We should adjust to the will of God. So that's the message. See you in the next video. Ja, i vilket fall då, så för att sammanfatta, vi behöver alltså frukta Herren mer än den här världen, och gå framåt helt enkelt, och inte låta någonting stoppa oss, för att det vi kallade till är frihet i den helige ande, inte liksom att lyda massa restriktioner, så länge de inte om inte de alltså har ödmjukat sig inför Gud. Men vårt samhälle och så är ju inte det anpassat efter Gud just nu, utan man bryter ju Guds bud och så vidare hejvilt. Så vi ska inte anpassa oss efter den här världen, utan vi ska låta Gud förvandla våra sinnen efter hans vilja. Det är det handlar om. Och det är därför vi ibland måste gå i strid, så att säga, inte vara rädda för det. Det behöver inte alltid vara så här extremt som jag förklarade just nu. Men ibland så är det så, och då behöver vi liksom, då ska vi inte rugga tillbaka, utan då ska vi gå framåt, vara frimodiga i den heliga andes kraft. Ha det bra där ute, så hörs vi i nästa video.